hörni, det här är verkligen en speciell dag och en speciell händelse. Det här är inte bara vilket första spadtag som helst. Det här projektet, nya Sätuna torg och stationshusen, det är egentligen den första pusselbiten i samhällsbyggnadslyftet som nu ska börja förverkligas. Det är spännande som sagt, det är jättetrevligt. Jag ser fram emot en jättefint anläggning som sagt. Egentligen så har jag varit här på det här torget sedan jag var 9 år, alltså i princip när jag kommer hit. Vi har nu fått bygglov. Vi har kontrakterat NCC för att genomföra det här projektet. Och som ni förstår av den här redogörelsen så är det otroligt många parter som behövs i ett sånt här centralt projekt för att det ska bli bra. Där kommunen är en otroligt viktig part. Men även medborgarna, politiken och naturligtvis alla vi medarbetare på Sigtuna hem. Så jag vill passa på att tacka alla som har bidragit i det här projektet för att faktiskt komma till stånd. Att vi nu äntligen ska få ta ett första spadtag.